Eke. Och undan ifrån Lindberg. Ja, verkligen smakstart. Det var mot Eskilstuna det efter det. Så har de kryssat fem raka matcher här i det. Ja, han får ingenting för det, finländskan. Tiernen. Angeldal. Ja, tappas bollen där och hamnar hos Tiernen. Som sätter full fart här mot Leach. Och hon är riktigt kvick, Muriel Tiernen. Hon har kommit till läge och kanske, ja det gör hon. Det är inte långt borta. Ja, det där gör Tiernen bra det där också. Ja, hittar in med en boll som inte är långt borta. Och det är bra brutet undan med bollen av Tegström. Ja, elegant gjort av Tiernen. Läckerhet ifrån henne. Ja, jämt i mötet i söder där när Kristianstad nu kvitterat. Bra. 56 personer på Zinkensdamm. Angeldal letar med inlägget. Skarvas vidare mot Gibson. Som sätter in den här med. Kommer nu Julia Sigiotti loss. Passar i bra skede mot Tiernen. Vi får lyfta upp igen mot Tiernan. Nummer 21 där. Ny alltså. Långa bollen in. Vit över Tiernan. Leta mot Tiernan. Ja, lite miss i kommunikation här. Tiernan nickar ner. Och det är nästa seger senast. Dessförinnan förlust, vinst, förlust och vinst. Och fem vinster och fem förluster i... Så det är Sigiotti Holmen som sätter press och nu kan det bli farligt, Tiernan. Ja, det är slarvigt av Winberg i den situationen. Sigiotti Holmen. Nej, damansvenskan Hammarby har tagit över matchen lite mer nu. Tiernan här, ny förvärvet. Stark över bollen. Avslutet ändå en bit utanför från kaptenen. Eke kastar. Tiernan. Finns det ytor för Hammarby. Flera spelare i staffarådet, bland annat här. Ekblom och så Tiernan lägger bak till Angeldal. Tiernan har i luftrummet. Angeldal mot bortre stolpen och där finns ju ett jätteläge. Är bollen i mål? Vi mot bortre stolpen, men rakt på Tiernan. Det är ju inte bra. Rakt på Ekblom. Honom med sig i mitten också. Ekblom tittar upp och finner där! Nästan till. Förordning på bollen till slut. Tiernan som sen sett Katrin Dahlström som kastar upp Sigiotti som inte fått så mycket att arbeta med så här långt. Vackert av Tiernan. Utanför kommer ju Julia Sigiotti. Och inlägget är riktigt bra. Det kommer skott här då. Nej. Ja, inlett förtroendeingivande här. Kommer inget skottläge här. Fullt med Djurgårdar i straffområdet. Dahlström och så kommer skott. Bollen till Alexandra Lindberg. Ja, starkt av Tiernan. Det öppnar upp sig för Frida Sjöberg. Och bollen är ju väldigt brandslagen. Ja, hon hinner först, Sjöberg. Tiernan, ja, man blir slagkapten. Men där kommer hörnan. Och den är bra där inne för Tiernan. Steg just. Hammarby
Hon bytte ju för två säsonger sedan. Men hon så tappar bollen. Ja, det blir ett läge då för Sjöbergs. Ny boll in igen. Och lite längre från målet den här gången. Tiernan är där och nickar. Gibson var det som jobbade fram bollen tidigare. Här är en bra frispark. Tiernan nickar ner. Här är Tiernan igen. Får inte in bollen, men hon får. Här kommer en låg hörna. Den är bra. Tiernan lägger upp för skott. Och Olga fortsätter smälla på, men här är Tiernan som jagas av Hermansson. Och det är en tackling. Tiernan spelar direkt till Olga Ekblom. Släpper in. Varför passar hon inte till Shawinga egentligen? Som stod helt ren här vid straffområdet. Tiernan lägger den långt. Sigiotti försöker hitta Ekblom. Sidotti och tar på den bollen. Det kommer en djupledsboll. Muriel Tiernan. Ja, han hinner inte den Tiernan. Förlåt mig på Mikael Hermansson i det anfallet. Sjöberg till Tiernan. Tiernan är snabb mot Reed. Tiernan, målvakten klarar. Och returen. Tiernan sliter sig loss. Tar sig förbi Reed. Nu då. Tiernan får läge. Och skjuter. Lindberg. Ja, det där är lite lurigt. Vänsterkant. Åh, oh, det där är en ganska... Och borta gräs. Piteå vann 2-0. Och för Eskilstunas del så blev det ju en poäng då mot Kvarnsveden. Också borta. Kolasi gjorde ett av målen då, så var det självmål. Petra Johansson blir av med den. Johansson som tidigare hette Larsson. Och här kommer det riktigt bra mål. Också en tidigare Sirius-spelare, precis som Emma Holger, målvakten. Och här då? Reder ut det hela, Frida Sjöblom. Frida Sjöberg ska jag säga, en av Hammarbys tre forwards är det som vinner den bollen. Upp till Sigiotti Holme och... Däremellan Köpings del såklart, eftersom Rosengård vann så är det ju viktigt för dem att ta poäng här. Bra vändning av Hammarby-spelare och Ekblom ligger ju lite släpande. Ett lång inlägg, hörna som boxas ut och en hyfsat farlig chans på Hammarby. Sigiotti vidare, skottläge då kanske. Smart spelat ut på högerkanten, nytt inspel för Angeldal att vänta ett bra inlägg och en ny hörna va? Ser inte ut som finns läge. Mäsro försöker jobba hem. Den där bollen är bra mot Tiernan. Tar ner den mot hörnflaggan bara. Rasta! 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 Bra! Okej! Grönmörk! Typ nu när man hade bollen. Nu går det snabbt. Ytan bakom! Fan vad dålig jag är, helvete. Bra Madde! Bra Maddis! Ja! Ja! Yeah! Och det står 1-0 till oss efter 36 minuter. Häng kvar så kan vi se vad som händer. Utmark!
nummer 6 där. Ja, Madde!